Hej och välkomna. Anna Petas heter jag. För de som inte känner mig, jag är ST-läkare på medicin här i huset. Och mitt tema idag är patientupplevelse i samband med njur- och njurtransplantat, biopsier. Detta är mitt förbättringsprojekt. Patients are medicine's most underused asset. Så vi tänkte att ta vara på den resursen som finns och den kompetensen som finns där. Bakgrunden till min studie. Njurbiopsia genomförs sedan 40-talet. 1944 var det Nils Alvall i Lund som gjorde den första biopsin. Nu har tekniken spridits såklart och utvecklats under tiden. Och nu för tiden är det cirka 40-50 njur- och njurtransplantat biopsier per år som görs här i Skövde. Det kräver samarbete mellan olika yrkeskategorier och olika specialiteter. Det är mest röntgenläkare som gör biopsierna. Vi vet dock relativt lite om hur patienterna upplever proceduren. Syftet med min studie är att optimera upplevelsen, bemötandet och omhändertagandet av patienten före, under och efter biopsin. Att få en ökad compliance genom att informera patienten på rätt sätt och tillföra rätt mängd information för att få med dem. Att förbättra patientsäkerheten genom att kartlägga riskfaktorer för att minimera risken för komplikationer. Och sen frågan såklart, bör rutinerna kring biopsin förbättras? Till material och metod kan man säga att detta är tänkt att vara en multicenterstudie där flera sjukhus i VG-regionen och universitetssjukhuset i Umeå ska ingå. Jag har själv bara gjort en liten del, en pilotstudie. Det var första steg och interventionsstudien ska vara andra steg. Jag har gjort telefonintervjuer med 11 patienter, där 7 var män och 4 kvinnor. Efter njurtransplantat biopsi. Urvalet skedde konsekutivt och inom 6 månader efter biopsin. Patienterna fick ett samtyckesformulär när de låg inne på avdelning. Och sen hade vi ett biopsiprotokoll också som fylldes i parallellt av antingen röntgenläkare eller personalen som var inblandat under biopsin. Jag ska visa hur detta såg ut. Det var patientinformationen. Och det här var protokollet där vi bland annat noterade lite labbprov, kreatininvärdet, nålstorlek och nåltyp. Hur många antal stick som gjordes, var lokalisationen var och om det hände komplikationer eller inte. Det här är då enkäten som jag använde mig av för att få fram informationen. Och det gällde främst hur patienterna upplevde vilken information de har fått både inför biopsin, vid läkarbesöket inför biopsin, sen på avdelning och på röntgen. Samt vad de tyckte om läkarbesöket efter biopsin där de fick reda på diagnosen och vidare behandling. Sen har vi registrerat smärta och oro med hjälp av VAS-skalan och vilka läkemedel de har haft
Men det har ju inte patienterna redovisat för, utan det framgår ur journalen. Och sen, ja, om de hade några fler synpunkter. Dataanalysen skedde sen med hjälp av en kvalitativ analysmetod, så kallad qualitative content analysis. Och det går till med olika steg. Första steg är ju att läsa hela texten, inte bara en gång utan så oftast att man känner att man kan sätta sig in i detta och förstå vad det handlar om. Sen plockas det ut meningar med relevant information. De meningsbärande enheterna kondenseras och grupperas sedan i kategorier. Och sen försöker man hitta teman. Och hur det ser ut i praktiken ska jag visa nu. Det är alltså så att man utgår från en mening, det som patienten har sagt. Till exempel, jag har gjort så många biopsier, jag kan nog allt om detta. Men jag hade trots allt önskat mig att få mer information. Så försöker man att kondensera det och föra in det i olika kategorier som till slut hamnade i det stora temat information. Resultat. Vi valde att indela informationen från intervjuerna i tre huvudteman och det var information, biopsiprocedur och uppföljning. Nu är det ju en väldigt stor mängd information som man får, så jag nämner bara enstaka citat som patienterna lämnade. De flesta var ju nöjda med informationen som helhet och tyckte att det skapade trygghet. Vad gäller biopsiproceduren så stack det ut att det var några som sa att de upplevde personalen som stressat. De märkte att det var personalbrist. Vad gäller uppföljningen så var det några som nämnde att det till exempel var lång tid till återbesöket och information om diagnosen. Vad är nästa steg nu? Det är ju ingen färdig studie utan utvärderingen pågår ju. Och tanken är att det ska utvidgas till andra njurmedicinska enheter. Ja, som jag nämnde i VG-regionen och Umeå. Och att det sedan ska implementeras i den kliniska vardagen. Och det är ju som vi har lärt oss en pågående cykel, förbättringscykel. Ja, och därav interventionsstudien också. Jag tackar så mycket. Jag ska bara nämna att detta som sagt var mitt kvalitetsprojekt. Och jag har gjort forskningsdelen för många år sedan. Det var 2006. Och det är fortfarande jag, fast jag hette annorlunda då. Ja, och det gjorde jag på Max Planck Institut för Human Cognitive and Brain Science i Leipzig i Tyskland. Och det utmynnade i en tysk disputation. Ja, det var allt för mig. Tack, bara frågor.